Vem var han egentligen, den Dag Hammarskjöld? En internationell celebritet, sa man på 1950-talet. Ja, när jag försökte förklara för mina barn så sa de en superkändis, pappa. Och då sa jag att ja, det var han nog, på 1950-talet. Han var en symbol för det som också i Amerika gick under benämningen Sweden Modern. Sweden Modern var också en inriktning, en konstinriktning, inriktning eller det konsthantverk. Och han smyckade sin sparsamt möblerade våning på Manhattan med, med konst i den stilen, Swedish Modern. Och till och med på kontoret tror jag han hade några tavlor av det slaget. Han var också Sveriges ansikte i Amerika vid den här tiden. Han fick en väldig täckning i amerikanska media. Och bilden av Sverige det var Jussi Björling, Ingmar Bergman kanske i stigande grad boxaren Ingemar Johansson och så Dag Hammarskjöld. Det är naturligtvis inte därför som jag har skrivit min bok om Dag Hammarskjöld. Det finns en massa andra anledningar till det. En alldeles uppenbar är naturligtvis att jag är diplomat och Hammarskjöld var den största svenska diplomaten på 1900-talet. Större än Carl Bildt, större än Jan Eliasson, större än Sverker Åström. Han tampades, kan man säga, med de stora elefanterna i världspolitiken. Sovjetledaren Sjusjtjov, den franska presidenten de Gaulle, Nasser, Ben Gurion och många andra av världens ledare. Jag har förvisso inte som diplomat varit i närheten av något sådant, men jag har varit portföljbärare åt svenska politiker när de har mött utländska ledare och när svenska politiker har gett sig in i storpolitiken. Och det är klart att det är naturligt för mig som har varit en observatör i diplomatin ofta att fråga sig hur gjorde han det egentligen, Dag Hammarskjöld? Vad hade han för yrkesknep? Hur gick han till väga i storpolitiken? Sen finns det ytterligare några anledningar till att det är lockande att skriva om Dag Hammarskjöld. En är att han är så uppburen i Sverige, han är så idealiserad. När man läser en del av det som har skrivits om honom i Sverige så kan åtminstone jag tänka, att han var som många påstår kanske en renässansmänniska. Men kunde han gå på vatten? Det är nästan så man får det intrycket när man läser ja, om honom ibland. Jag misstänkte naturligtvis att om jag försökte gå under ytan och ta reda på lite mer om Hammarskjöld och vem han var, så skulle jag upptäcka att det fanns inte bara en beundransvärd, på många sätt beundransvärd gestalt utan att även solen Hammarskjöld hade sina fläckar. Första kapitlet i boken har därför rubriken Vem var han egentligen? Och jag fick rätt många som sa att om du börjar en bok på att sätta frågeställningen så, vem var han egentligen, så är det bäst att du har ett svar i slutet av boken. Och Jag har försökt ge mitt svar i slutet av boken, i det sista kapitlet. Men det är min syn på vem han var, och läsaren kan ju mycket, mycket möjligt ha en annan. Och Det är ju alldeles naturligt, men min syn fin, finns redovisad ganska ordentligt i bokens sista kapitel. En ytterligare omständighet som gör det lockande att skriva om honom är att han var en ytterligt sammansatt personlighet ytterst komplex och ytterst motsägelsefull. Det finns inget enkelt svar på frågan vem han var. Jag brukar som exempel där ta hans tendens att ofta uttrycka sig oklart. Både i tal och i skrift. Det finns hur många vittnesbörd som helst om att Hammarskjöld kunde vara väldigt dunkel. En läsare av min bok har gjort mig uppmärksam på att jag har missat en liten historia som finns i en bok jag inte har läst, nämligen en, en tidigare del av Gun den svenska diplomaten Gunnar Hägglöfs memoarer. Gunnar Hägglöf sitter, han var ju en stor svensk diplomat och han satt någon gång under andra världskriget med Hammarskjöld, jag tror det var i riksdagen, och Hammarskjöld gör en föredragning. Och, eh, under föredragningen så eh, viskar Hägglöf i någon paus där till Hammarskjöld, tror du verkligen de begriper vad du säger? Och då ler Hammarskjöld bara. Och så eh, säger han till Hägglöf, du ska få se att det lönar sig i slutet. Det kommer inte att bli så många frågor. Och... Eh, så kan det naturligtvis ha varit, att det var en med, ibland en medveten strategi från Hammarskjölds sida, att vara en smula dunkel, en smula oklar. Men det är nog också så att det hade lite grann att göra med hans ganska knutna personlighet. I alla fall är det min uppfattning. Det var då det här med motsägelsefullheten. Han kunde vara dunkel, men han kunde också vara glasklar. Om ni som lyssnare har sett någon liten filmsnutt av Hammarskjöld så är det förmodligen den som togs när han talade i generalförsamlingen hösten 1960. När Sovjetledaren Sjusjtjov satt i bänken, i den sovjetiska bänken, och gick till angrepp mot Hammarskjöld. Både mot Hammarskjöld som person och mot Hammarskjöld som FNs generalsekreterare. Ryssarna, eller Sovjetunionen ville då montera ner generalsekreterarämbetet genom att göra, utnämna, inte en, utan tre generalsekreterare, där, och av dem så skulle en komma från östblocket och den alla skulle alltid ha vetorätt. Och det var ju ett ganska säkert recept för att lamslå FN och Hammarskjöld blir mycket upprörd. Eh, han vill genast gå i svaromål. En klok ordförande i generalförsamlingen, en irländsk diplomat, säger till honom att vänta lite kanske och eh, vi tar en lunchpaus och sen så kan vi återkomma till saken efter lunch. Hammarskjöld skriver under lunchen på ett, ett, har ett handskrivet manus och eh, kommer tillbaka efter lunch och är lika arg som han var före lunch och håller sitt tal. Och eh, det är då som eh, Sjusjtjov i Sovjetbänken, han bankar vid det här tillfället, inte med sina skor, men han bankar med sina nävar när han, när Hammarskjöld säger något som han inte gillar. Och eh, det är då Hammarskjöld eh, säger, eh, vem till Khushjov och de andra stormakterna, att eh, det är inte för er, er stormakter, som FN i första hand är till, utan för alla de små stater som behöver FNs skydd. Och så länge jag har deras förtroende så kommer jag sitta kvar som generalsekreterare. Han avbryts flera gånger av applådåskor. Eh, och det är lite rörande att se hur han inte riktigt eh, vill ta emot de där applåderna. Han vinkar avvärjande med händerna och vill fortsätta och komma till slut i sitt anförande. Men efter anförandets slut så ställer han den fråga, till, han har en medarbetare som heter Ralf Bunch som sitter uppe på podiet i generalförsamlingen med honom. Han vänder sig till honom och ställer den fråga som många chefer ställer till sina medarbetare. Hur var det egentligen? Och Bansch svarar, bedyrar genast, att det var ett av de mest effektiva talen i FNs 15-åriga historia. Och jag hoppas Hammarskjöld var nöjd med betyget. Men säker på det är jag inte. Sen är det det här med missförstånden om Hammarskjöld. Det är ytterligare en sak som gör det lockande att ge sig på en bok om honom. Missförstånden har, tror jag, mycket att göra med hans andliga dagbok, Vägmärken. Det är två olika sorters missförstånd. När boken kom ut så var den föremål för en sorts missförstånd. Det var 1963, två år efter Hammarskjölds död. Kristendomskritiken stod på sin höjdpunkt i Sverige och den svenska offentliga debatten dominerades av sådana som Herbert Tingsten, Ingmar Hedenius, Olof Lagkrans, alla kristendomskritiska. statsministern Elander, som ju hade växt upp i frisinnad miljö i Värmland, han är nästan lika upprörd som Olof lagkrans över eh, vägmärken. Han säger... Man kan nästan se hur han tar sig för huvudet när han skriver ner sina anteckningar i dagboken och säger det här var inte bra. Att han var kristen, det kunde ha slutat illa. Och vad Erlander ser tror jag är samma sak som Olof Lagercrantz ansåg sig se, nämligen en identifikation med Kristus. Och det är ju ett, det är ett djupt missförstånd. Det handlar, det handlar ju i Hammarskjölds fall om ett kristet lärjungaskap, att gå i Kristi efterföljd, någonting som har en oerhört lång kristen tradition, det handlar om att försöka leva upp till ett ouppnåeligt ideal, men det handlar inte som möjligtvis en del läsare på 60-talet misstänkte om att Hammarsköld trodde sig ha ledning av högre makt och därför var övertygad om sin egen ofelbarhet. Så var det naturligtvis inte. Idag är vägmärken som är mycket läst. vägmärken har ju blivit en riktig kioskvältare. Man sålde 500 exemplar av vägmärken under sommarsäsongen på Hammarskjölds Backåkra, hans gård i Skåne, förra sommaren. Och när jag åker runt och föreläser så är det, och jag frågar hur många som har vägmärken i bokhyllan så är det regelmässigt mer än hälften. Nu ska man veta att jag har en väldigt Hammarskjöld-intresserad publik, men det är ändå anmärkningsvärt att så många åtminstone har den i bokhyllan och i många fall kanske också har läst den. Och då uppstår tror jag i nutiden, ett annat sorts missförstånd. Nämligen att eh, man tänker sig att eh, denne hammarsköld får man en bild av i vägmärken också en bild av hammarsköld som människa. Och eh, man föreställer sig nog att han eh, som bekännande kristen ska stå över sådana laster som vi vanliga dödliga ägnar, ägnar oss åt som maktspel, intriger, ränker, den egna karriären. Men inget, det är i Hammarskjölds fall, ett stort missförstånd. Karriären till exempel, jag brukar ta det som exempel, var någonting som, den egna karriären, var någonting som intresserade Hammarskjöld. Ja, det var mer än intressant. Han ägnade sig åt att fundera, ägnade sig mycket åt att fundera på sin egen karriär. Jag brukar ta som exempel att han 1949 såg sig om efter nya arbetsuppgifter. Han hade då varit i Utrikesdepartementet i tre år drygt. Han hade, man hade talat om honom som tänkbar chef i LKAB, som, en, som blivande universitetskansler. Han var ju en en enormt begåvad man och kunde säkert ha gjort många jobb bra. Men själv hade han vid det här laget kommit fram till att han gärna ville bli kabinettssekreterare på UD. Kabinettssekreterare är då det näst finaste jobbet på UD. Det finaste efter utrikesministern. Och Hammarskjöld gör då det draget att han går till utrikesministern Undén, sin chef, och säger att jag skulle gärna vilja bli kabinettssekreterare. Nu var det ju bara det att det fanns redan en kabinettssekreterare. Och, men Hammarskjöld är inte rådlös utan han föreslår Undén att flytta på kabinettssekreteraren och sätta honom som ambassadör i Köpenhamn. Och det är också vad som sker. Den 1 juli 1949 blir Hammarskjöld kabinettssekreterare och Hans Bäckfris blir ambassadör i Köpenhamn. Jag vet inte hur Bäckfris reagerade på, det här, på den här propån. Det är ju alltid så att UD-tjänstemän ska vara beredda att flytta. Jobbrotationen ingår i, själ, i arbetsbeskrivningen. Men det var ändå anmärkningsvärt att Hammarskjöld tog initiativet när han talade med beck chef Östen Undén. 1950 så har statsminister Landry kommit fram till slutsatsen att Hammarskjöld skulle bli ett bra statsråd. Så han talar med Hammarskjöld om den tanken. Och då säger Hammarskjöld att det ska han fundera på. Han vill först tala med sin pappa och han vill också tala med kungen. Jag ska återkomma till det där med kungen. men Och pappan, ska jag kanske säga, det, pappan hade ju ett olyckligt förhållande till politiken. Och det är det som nu sker, att Hammarskjöld stiger mer direkt in i politiken som statsråd. Och han har ett politikerkomplex som jag tror delvis hänger samman med att pappan var en mycket misslyckad politiker. Han var ju en av Sveriges främsta jurister. Han hade varit justitieminister. Och under det första världskriget så blir han under tre år, 1914 17 statsminister och han tillämpar neutralitetsrätten så strikt att Sverige får problem med sin livsmedelsförsörjning och Hammarskjöld, Hjalmar Hammarskjöld, får öknamnet Hungerskjöld och det där får den lille Dag höra på skolgården och det är naturligtvis inte roligt. Och han märks av det tror jag och, och det är en del av förklaringen till att han vill tala med pappan. Lander blir Lite förvånad, och så skriver han i dagboken... Ja, men tänk om gubben säger nej, vad gör vi då? 1953 kom ju det stora klivet i karriären när Hammarskjöld blir generalsekreterare i FN. Det kom, sa han alltid, som en total överraskning. När journalisterna ringde till honom på kvällen den 31 mars 1953 så, och han befann sig då i våningen på Östermalmsgatan, så svarade han att det här måste vara ett aprilskämt. I morgonen, dagen därpå, så är det inte ett aprilskämt, utan det är ren och skär verklighet. Han har förstått att han, är, han har fått budet om att bli generalsekreterare i FN. Han träder ut på trappan till sin bostad, möter fotoblixtarnas sken, skriver i fickkalendern in a glaring limelight. Och eh, Frågan är naturligtvis var det så oväntat som det föreföll. Eh, det finns en del som talar för att det inte var så. Han hade under veckorna före sin nominering till generalsekreterare hade han varit i New York och i Washington. Han hade lett den svenska delegationen vid FNs generalförsamling som pågick. Det var naturligt för ett, en naturlig uppgift för ett statsråd, men det var också så att detta gav honom möjlighet att föra samtal med alla, nästan alla nyckelaktörer i generalsekreterarfrågan. De som satt och överlade, vem ska vi nu fastna för här? Det var ju nämligen så att generalsekreterarfrågan hade kommit till något nästan i ett beslutsläge genom att Stalin hade just gått bort och det fanns från sovjetisk sida en beredskap att på allvar titta på de kandidater som man från väst föreslog som generalsekreterare. Det var, saken låg väldigt mycket i västmakternas händer. Det var de som dominerade FN och Dag hade enormt bra kontakter västerut i London, i Paris och i Washington. Och, när han åkte ner till Washington de här veckorna i februari, mars 1953 så träffade han alla de amerikanska kontakter han hade. Och det var inte vilka som helst. Det var Paul Nitzel som var en amerikansk stjärndiplomat. Det var Freeman Matthews som hade varit ambassadör i Stockholm och nu hade en mycket hög ställning i det amerikanska utrikesdepartementet. Och det osannolika inträffar att när den amerikanska FN-ambassadören Lodge ringer från New York Hammarskjölds namn har kommit upp på bordet. Och Lodge säger till sin utrikesminister John Foster Dulles, nybliven utrikesminister, I think he is as good as we can get. Och då sitter Hammarskjölds vänner Paul Nitze och Freeman Matthews på Dulles tjänsterum. Och Dulles kan vända sig till dem och fråga om man bör godta det här den här idén som har kommit upp i New York, att göra svensken Dag Hammarskjöld till generalsekreterare. Dag hade under, under februari-mars fört alla de här samtalen med, med nyckeldiplomaterna i Washington och i New York. Och det behöver ju inte betyda att han pluggade för sin egen kandidatur. Det skulle jag inte tro att han gjorde. Men han påminner dem om sin existens. De kände honom mycket väl. Och Det är då en särskild historia, det här med att de kände honom mycket väl. Det berodde på den funktion han hade haft i svensk politik mellan 1949 och 1953, i synnerhet efter att Erlander hade gjort honom till statsråd i slutet av 1950, början av 1951. Då ägnar sig Under den här tiden i svensk politik så ägnar sig Hammarskjöld åt att sy ihop ett Nätverk, ett svenskt nätverk av samarbete med väst. Det är ett samarbete som är politiskt, det är ett samarbete som är ekonomiskt och det är ett samarbete som är teknologiskt och det är också lite grann ett samarbete som är militärt. Vi hade en neutralitetsdoktor Trin som var paraplyet över, över vår utrikespolitik. Och på den satt utrikesminister den i Arvfurstens palats. Och han filade på den. Men vi var helt beroende av våra ekonomiska, teknologiska, kulturella eh, och faktiskt även militära kontakter med väst. Och när jag säger militära kontakter så betyder det kanske inte i första hand med NATO, utan med enskilda NATO-länder som Danmark och Norge. Och Hammarskjöld hade på Ilanders uppdrag suttit ihop det här underredet i, i svensk utrikespolitik. Och Det betydde att i västhuvudstäderna visste man precis vem Hammarskjöld var. Det heter ofta att han fick jobbet därför att han var en neutral svensk, eller därför att han var en duktig embedsman. Men ännu viktigare var att man hade i Paris, ännu högre grad i London, och i ännu högre grad i Washington fullständig insyn i hur Hammarskjöld såg på de stora västmakterna. Och Man visste precis hur han tänkte när det gällde storpolitiken. Och det gjorde att man hade det förtroende för honom som ledde till att man, satte honom, man gjorde honom till sin kandidat. Man kan ju fråga sig hur det kom sig att Boskva accepterade Hammarskjöld. Jag är väl snarast benägen att tro att han hade haft i Stockholm kontakter naturligtvis med sovjetiska ambassadörer och även tror jag, brukat gå på sovjetiska nationaldomsmottagningar. Men eh, jag tror inte att alls, att ryssarna hade fått en insyn i Hammarskjölds sätt att tänka som amerikaner och andra västländer hade fått. Frågan hänger i luften. Var det, var det Fanns det ett element av karriärplanering i alla de där mötena som Hammarskjöld hade i New York och Washington innan han blev generalsekreterare? Jag har ytterligare ett, en här som jag vill nämna och som gör det intressant att skriva om honom. Det, det, det är ju ingen tvekan om att han var rätt angelägen om vilken bild av sig själv han lämnade till eftervärlden. Det anade jag kanske när jag började skriva. Men jag, skälet till att jag anade det var att det finns, när vägmärken när han lämnade vägmärkesanteckningarna efter sig i New York vid sin död, så fanns till vägmärkesanteckningarna fogat ett brev till Leif Belfrage, som vid den här tiden var kabinettssekreterare på UD. Han hade inte direkt efterträtt Hammarsköld men han hade 1956 blivit kabinettssekreterare. Och där skriver Hammarskjöld till Leif Belfrage att han ska ta ställning till om vägmärkesanteckningarna är värda att ge ut. Men han skriver också att det här är den enda riktiga bild av mig som kan tecknas. Det här är den enda riktiga bild av mig som kan tecknas. Det är ett anspråksfullt påstående. Och det är naturligtvis ett missvisande påstående. Om läsaren av det drar slutsatsen att, det är, att man förstår människan Dag Hammarskjöld och vem han var bara genom att läsa vägmärken. För så är det inte. Som jag tidigare varit inne på så är det tvärtom så att vägmärken kan ge upphov till en del missförstånd. Jag upptäckte sen när jag kom in i Hammarskjöldsamlingen på KB och, och så småningom började skriva på min bok att vägmärken är inte är det enda tecknet på att Hammarskjöld var... Eller det här brevet till Leif Belfrage är inte det enda tecknet på att Hammarskjöld var angelägen om den bild som han lämnade efter sig. Det är också så att han redigerade. Han gick igenom flera stora kriser, politiska kriser som generalsekreterare. Alla har, eller många har i alla fall hört talas om Kongokrisen, Det var ju det verkliga, eh, verkligt svåra provet för Hammarskjöld. Men även hans ansträngningar att få hem de amerikanska flygarna från Kina efter Koreakriget var en sån Hammarskjöldkris. Och sen har vi den stora Suezkrisen som egentligen var Hammarskjölds mästerstycke, där han visade sin enorma diplomatiska flyhänthet och eh, fantasi. Båda de här kriserna, Kina och Suez, har han, ungefär ett halvår efter dem, så har han satt sig ner med sina medarbetare och eh, i efterhand redigerat ett dokument om hur det egentligen gick till under de här kriserna och hur FN och generalsekreteraren hanterade problemen under de här kriserna. Han sammanställer detta med hjälp av, inte naturligtvis, han skriver inte själv allting, han har hjälp av sina medarbetare, men han sammanställer ett, ett dokument som, som ska ge en bild av hur han hanterade Kina-krisen och um, Suezkrisen. Och det är ett tecken just på, tycker jag, att han, vill, han är angelägen om vilken bild han lämnar efter sig. Kongokrisen är ju inte på det sättet. därför att Kongokrisen, den, Där rycks Hammarskjöld bort. Mitt i skeendet, mitt i krisen, kommer kraschen i som ändrar hans liv. Kongokrisen skulle fortsätta i flera år till. Och Hammarskjöld han naturligtvis aldrig, av uppenbara skäl, ägna sig åt att försöka skapa någon, någon bild eller upprätta en bild som skulle vara en bild för eftervärlden. Utan där det är dokumentationen som ju finns i, i Stockholm, det är kopior av telegramtrafiken mellan FN-högkvarteret i New York där Hammarskjöld sitter för det mesta och medarbetarna i Kongo. Och det var ju ofta flera telegram varje dag. Alla de telegrammen under hela den långa krisen. De öppna telegrammen, de hemliga telegrammen och de topphemliga telegrammen, de finns i kopia i Stockholm, i Hammarskjöldarkivet på Kungliga biblioteket. Och därför, det är därför så att Kongokrisen är, tar en ganska... Jag behandlar krisen ganska utförligt i boken. Det är naturligt att göra det, därför att det var hans svåraste kris. Och det var den storpolitiskt mest komplicerade. Men det var också så att en, man får en blick för människan Hammarskjöld och beslutsfattaren Hammarskjöld på ett oerhört intressant sätt när man följer hur han hanterade Kongokrisen. Och vi kommer då ganska långt från vägmärkesbilden av Hammarskjöld. Han kommer ihop sig med Kongoledaren Lumumba. Det vill säga han kommer egentligen inte ihop sig. Han drar slutsatsen att Lumumba är omöjlig att ha att göra med. Problemet är dock att det är Lumumba som har blivit Kongos första premiärminister. Han har framgått ur allmänna val. Hammarskjöld gör inte ens ett försök i krisens inledning att upprätta en fungerande relation till Lumumba. Det kanske aldrig skulle ha gått. Lumumba var besvärlig. Han var nyckfull. Han var impulsiv. Han visste mycket lite om världen utanför Afrika eller kanske utanför Kongo. Men det var också så att, att han var den som ledde landet. Och när Hammarskjöld i, i sina kontakter med amerikanerna talar om att man ska avslöja vilket slags människa Lumumba är, då är man väldigt långt från, från den Hammarskjöld som vi möter i Vägmärken. Jag har nämnt det här med Hammarskjölds svenska tid, och det var också för mig en anledning till att jag ville skriva boken. Hans verksamhet som generalsekreterare är ju väl känd i sina huvuddrag, Medan däremot rätt lite är känt om den betydande insats han gjorde för att under statsminister Landers ledarskap få fason på svensk utrikespolitik i det kalla krigets upptakt. Det är ju en utrikespolitik som, som i sina huvuddrag skulle komma att bestå ända fram till det kalla krigets slut och fram till medlemskap i Europeiska Unionen. Jag vill slutligen säga, att när det gäller motiven för att skriva boken, så är det så att jag hade inte från början, det kan låta som om jag, som om jag var helt bestämd på att jag skulle skriva den här boken när jag satte igång med den för åtta år sedan. Men det var jag inte. Det var snarare så att jag tänkte att jag ville dyka ner i arkiven, dyka ner i papperen i Stockholm, dyka ner också i stormaktsarkiven för att se om det fanns något nytt att berätta om Hammarskjöld. Hade det inte funnits något nytt att berätta om Hammarskjöld så hade jag inte skrivit någon bok. Jag tycker dock att jag har passerat den där ribban med ganska stor roge. Efter ett tag rådde det ingen tvekan om att jag hade material för att ge en delvis ny bild av Hammarskjöld. Min bok heter ju Helgon och maktspelare och jag skulle vilja säga några ord om titeln på boken. Den kom till därför att jag berättade för min förläggare att engelsmännen under Suezkrisen 1956 hade börjat kalla Hammarskjöld för The Pope on East River. Och då sa min förläggare genast att men påve kan vi inte kalla honom. Han, det är ju ingen svensk som riktigt förstår det. Eller det är väl kanske så att man snarare tror att han är katolik i så fall. Så att det får nog bli helgon istället. Helgonet vid East River. Jag sa genast, eller invände genast, att helgonet vid East River låter som en deckare. Och det är sån titel på min bok ville jag inte riktigt ha. Men sen var det det här med Hammarskjölds sammansatthet, komplexiteten. Många vill se honom, kanske obefogat, som ett, som ett helgon. Men det är också så att jag var övertygad om att han var, redan när jag började skriva boken, att han var en maktspelare. Att, en, att han visste hur man hanterade makt. Och hur man kunde läsa andra aktörers makt i världspolitiken. Och, eh, Hammarskjöld visade verkligen, både i Stockholm och i, i New York att han förstod det här med makt. Han skulle aldrig ha kunnat bli en så framgångsrik generalsekreterare om det inte varit fallet. Därav alltså titeln helgon och maktspelare. Sen kallar jag honom politiker, och som jag redan eh, antytt så var det inte en etikett som Hammarskjöld gillade. Men det var också så att han själv medgav, när han kom till New York, att han hade blivit politiker. När Hammarskjöld säger, säger till kungen 1951, i början av 51, innan hans svär att han inte är politiker, så menar han att han inte är bunden till något svenskt parti. Det är partipolitiken som Hammarskjöld skyr. Den vill han inte ge sig in i. När han varit en tid i New York så skriver han till sin en mentor Ernst Wigfors som varit under många år varit finansminister. Hammarskjöld hade, innan han kom in på UD eller började på UD 1946, så hade han under nästan tio år varit statssekreterare åt Ernst Wigfors. Och Han hade haft ett mycket, mycket väl fungerande samarbete med honom. Nu skriver han till att han från New York att han känner att han som FN-chef hämningslöst kan ge sig in i storpolitiken. Och att han känner av de bindningar som gjorde det besvärligt för honom att vara politiker i Stockholm. Och det är det här med partipolitiken som spökar. Så att eh, här finns full täckning för att kalla honom politiker. Det var det han hade blivit. Trots att ju han var också väldigt måd om det här med ämbetsmannarollen och tjänstemannarollen. Vilken är då min syn på Hammarskjöld som politiker? Jag ska bara kort säga någonting om det. Det är två saker som utmärker honom. Han är en pragmatiker. Han har kontakt med verkligheten. Det är viktigt för honom att nå resultat. Han har principer. Men om det, om det krävs att han tänger på principerna för att nå resultat så är han beredd att göra det. Och det är det jag menar med pragmatism. Och den pragmatismen hade han i sin syn på svensk neutralitetspolitik. Han sa aldrig ett ont ord om den. Han var helt införstådd med att vi inte kunde gå med i NATO. Hammarskjöld ansåg att detta skulle ha varit skadligt för Finland om Sverige närmade sig NATO, därför skulle vi inte göra det. Men det var, det var en oideologisk syn på neutraliteten. Det var praktiska hänsyn som, som betingade den hållning vi hade, att vi stod utanför NATO. Det var också så att jag har hittat ett, ett brev, i, ett personligt brev till Washington-ambassadören Boerman, Där han avslöjar hur, det finns också en bilaga till brevet som är talarna hållit i sluten krets, och här avslöjar han hur han ser på neutraliteten också i ett annat läge än det som då rådde i början av 50-talet. För han säger att om Sovjetunionen skulle sätta Sverige under press, då skulle detta tvinga oss att närma oss NATO. Sen var det det här med Det är den som är kännetecknande för hans gärning i svensk politik. Det är med den med, med väst han jobbar i Stockholm i slutet av 40-talet och början av 50-talet. Det är också samarbetet med väst som präglar hans gärning som generalsekreterare. Det är framför allt samarbetet med Förenta Staterna. Samarbetet med Frankrike och Storbritannien var inte utan sina problem. Suezkrisen handlade om ett krig som Storbritannien, och Frankrike och Israel startade med Egypten. Och de hade amerikanerna emot sig och Eisenhower städslar FN och Hammarskjöld för att de ska ta i tur med fransmän, britter och israeler. Eisenhower har då lärt sig i förhandlingarna med Chaun Enlai i Peking har om de amerikanska flygarna har Hammarskjöld visat att han är en man som kan uppnå resultat. Och Eisenhower har fullt förtroende för att Hammarskjöld kan ta hand om Suezkrisen, få ut fransmän och britter, israeler. Och de var benägna att lyssna på Hammarskjöld, inte bara därför att han var generalsekreterare utan också därför att alla visste att han hade amerikanerna i ryggen. Så att de drar sig tillbaka och bereder vägen för den fredsbevarande styrka det är den första som, som Hammarskjöld eh, sätter på plats på häpnadsväckande kort tid, på några veckor. Eh, I november 1956. Där har vi då hans samarbete med väst och hans pragmatism. Slutligen, Två saker egentligen, jag ska säga två ord om hur, hur jag har jobbat med Hammarskjöldsamlingarna och med arkiven. Det är de som gör att jag kan komma med en delvis ny bild av Hammarskjöld. Att jag har varit inne i KBs Hammarskjöldsamling, gått igenom dokumenten från hans svenska tid och lyfter fram det som är intressant. Där finns det forskare som har varit inne i och, och tittat på dem ordentligt. Det är framförallt en, nämligen Hans Landberg, en bortgången historieprofessor. Jag läser de där dokumenten ibland på ett lite annat sätt än en Landberg, därför att jag intresserar mig särskilt för sånt som ger en glimt av människan Hammarskjöld, vem han är. Han talar i det där i ett dokument från 1950 som han har skrivit när landet vill göra honom till statsråd, som heter Några anteckningar i befordringsfrågan, talar han om sin egen fåfänga. Och hur den spelar honom spratt när han står inför det här förslaget från andra att han ska få bli statsråd. Och då, det tycker jag är intressant, det här att han medvetet skriver om sin egen fåfänga, att han måste skjuta den åt sidan. Sen har jag också fastnat för sådana saker som ger en inblick i hur Eh, maktspelet eh, går till eh, i FN, men också i eh, det svenska regeringskansliet, i utrikesdepartementet och i statsrådsberedningen. Där ju Hammarskjöld eh, också verkade eh, tillsammans med sin chef, eh, statsminister Lander. Och det är, det är dels samlingen men sen är det också stormaktsarkiven. De är inte, alla är inte lätt åtkomliga Det som verkligen är lätt åtkomligt är de amerikanska arkiven. De är öppna. Allting ligger öppet. Man kan lätt få tag på hela all telegramtrafik som rör Hammarskjöld och Kongokrisen eller Hammarskjöld och Suezkrisen. Och det är inte bara det amerikanska utrikesdepartementets papper utan det är även Vita husets papper, det amerikanska försvarsministeriets papper och även CIA. Eh, CIA-pappret släpptes för några år sedan och eh, skälet till att det där rullades upp att, var ju att man på 1970-talet när Watergate-skandalen briserade så blev kongressutskotten väldigt intresserade av vad CIA egentligen hade hållit på med, inte bara på Kuba utan också i Afrika. Och det gjorde att en hel del kom fram. och att fick veta saker som hängde intimt samman med händelserna i Kongo 1960-61 där Hammarskjöld var inblandad. Innan jag slutar så ska jag kort beröra en fråga som jag har ställt mig under hela det här arbetet i takt med att jag upptäckt den här helgonbilden av Hammarskjöld varit så stark. Samtidigt som det finns klara belägg för att han i vissa lägen kunde vara allt annat än ett helgon. Och jag har haft svårt att slita mig från intrycket att det där hänger lite grann ihop med den bild vi gör, gör oss av Sverige och av vårt eget land. Och jag vill sluta med ett par meningar om detta ur boken. Jag skriver i det avslutande kapitlet att jag har svårt att slita mig från intrycket att en fläckfri Dag Hammarskjöld passar bättre in i denna nationella mytbildning är en hammarsköld med fel och brister. I mina ögon är det tvärtom. Det är först när vi ser honom i helfigur med alla felbedömningar, misstag och kommanden som vi också ser hans storhet.